Idag är det tisdag den 27 oktober och klockan är 13.14. Jag ska till Dollar Store och en second hand, så jag tänkte filma det och hoppas på att det blir någon vlogg eller någonting jag kan lägga upp. Så vi ska i alla fall åka dit nu och jag vet inte om jag kommer köpa någonting. Alltså det är inte så att jag planerar att jag ska köpa någonting. Men sen efter jag har kommit hem och det inte har blivit mörkt redan, så ska jag spela in en haul på lite grejer som jag köpt på typ det senaste. Ni kanske vill ha något sån här. Oliver, du ska väl välja vad du ska ha i din 24 lucka till Amanda. Du kanske vill ha några örhängen typ. Typ sån här. Jag ska också köpa lite grejer sen om jag hittar något. Jag har köpt två grejer. Vadå? Såna här servettringar. Olivia och jag är på Dollar Store, mamma och Amanda också. Och Oliver har också gett en present till mamma och pappa. Mamma, om du tittar på detta kan du spola bort lite. Och pappa också. Mm. Ja, den här ska jag kanske köpa till mig själv. Det är så här ansiktskräm typ. Den kostar 20 spänn. Sen har jag också packat ner ett par sminkservetter för 10 kronor. Och nu ska jag då hitta någonting till mamma och pappa. För det är första dag snart. Och mamma fyller också då snart. Jag har tagit två stycken ansiktsmasker till mamma som jag tror att nu ska köpa. Det är så här 2 för 30. Och sen har jag tagit 2 stycken till mig också. Men jag vet inte riktigt om jag ska köpa dem eller inte. Jag har ju grejer hemma också som jag köpt till mamma. Men jag vill köpa mer än det för att det är så lite. Men jag får se, för jag vet inte riktigt om jag ska köpa dem 2 till mig. Eller bara till mamma. Och detta är då ett samarbete med Chiquelle som ni kan använda. Min rabattkod Bergung 15. 15% rabatt på allt förutom rea och beauty. Det här är en kofta. Det är blå hoodie. Det, och sen är det så här mönstrade knappar. Och jag vill jättegärna ha en sån här för det är asnärt nu när det börjar bli kallt. Den är jättemjuk också. Här är första tröjan. Det är liksom en svart typ kofta. Mm. Vad tycker du om den? Den får en 20-10 av 10. En 6,5 eftersom att jag gillar mer om den hade varit ljusblå. Testa kräften. Det finns en ljusblå. Jag vet. Vänta, vad kan jag ha den typ så här? Det gillar mer. 7 på det. Det är fint. Jag gillar den när man har den så här. Jag gillar den på båda sätten. Den var asbra. Ja, den var inte. Det här är... Oj, shit, vad stor den ser ut. Oj! Det är ingen storlek här. Ja, det är one size, men den här var också one size, men den här var inte mindre. Okej, det är en kofta med typ alltså pärlknappar. Och sen kan man ha både öppen och stängt. Jag ska sätta... Oj, mitt hår! Här är nästa. Okej, nu, den här var jättestor för mig. Den är ju one size, men jag tänkte inte att den skulle vara så här stor. Fast jag förstod ju det, för att den skulle liksom passa alla. Mm, så här ser den ut i alla fall. Den har liksom pärlor här. Och den var för stor, den är för lång. Och jag tycker att den var liksom... Den här ska ju sitta lite tajt liksom när man knäpper den. Men då måste den vara så här för mig, den ska sitta tajt. Ja, den sitter med 4, men jag ska testa den om den är för min storlek. Ja, så det ska man hade ju kunnat gå typ så här. Alltså. Ja, det är ju snyggt. Så här, ja det hade jag kunnat gå. Här är nästa. Det är, alltså jag har haft en sån här innan, eller inte haft just en exakt sån här. Men jag hade en svart med knytning som jag knyter liksom här i mitten. Från Safil, men jag tappade bort den. Den har 2 knytningar. Och den är i XS, så den här borde inte vara stor. Ja, den ser bra ut. Åh, vad fin den ser ut. Så här ska jag hälsa. Man kan ha alltså. Jag får se. Ja, så här ser då tröjan ut. Jag har vikt upp den för att den ska passa mer om den är på mig. Och ja, jag ska visa ett linne. Jag ska bara ta på mig ett linne. Alltså det satt ju bättre på sidan. Man kan ju ha den liksom på olika sätt. Man kan ju ha den uppknäppt. Och typ ha ena armen lite längre ner som jag nog antagligen ska ha. Här är den sista tröjan. Men jag har ett par byxor eller träningsbyxor också. Det är liksom... Alltså 2 knyten istället för 1. Och jag tyckte den här är så fin. Den är liksom jättesöt och älskar såna här tröjor. Nu har jag en i alla fall för jag tappade bort min förra. Här är ett av träningsbyxor. Så. Där. Den är så jättestelt. Så där. Jag brukar inte ha såna här kläder. Eller jo, det kan. Knyta kan man göra. Ja.
jättefint. Nej men gud, de var ju en meter långa. Ja, men de, alltså de trivs ju ut såhär många efter längden, kolla. Men ja, alltså jättesmå. Här är sista klädesplagget. Och det är då på träningsbyxor som har liksom så här, alltså de har typ sömmar här i mitten så att de drar sig ihop här. Och det var det jag gillade med dessa, det var därför jag beställde dem. Och sen älskar jag färgen. De är liksom typ beige, rosa, grå eller någonting. De sitter så här bak och de var jättesmå först, men de är så himla stretchiga. Och det var typ de sköna som byggde träningsbyxorna här på, men de bara stretchades ut i den perfekta längden. Och de hade liksom kunnat bli typ 30 cm längre, typ 40 cm längre. Så de är asbra i alla fall. Så men inte glömma att använda min rabattkod Bergjung15 med stora bokstäver. Som gäller på allt förutom rea och beauty. Alla plaggen kommer också vara länkade i beskrivningen. Olivia, hon ska i alla fall köpa den tingkronen och den. Men jag tycker det är för mycket för henne. Hon är sur för mig för det. Vadå, det är för mycket pengar för hon liksom. Hon har inte mycket pengar. Jag är rätt. Inte så nära utan. Ja, för kanske det blir någonting till pappa. Jag vet inte vad jag kommer hitta. Vi är precis klara från Dollarstore. Jag filmade till nästan ingenting längre. Vi var inte där så länge heller. Men vi ska till second hand nu i alla fall. Och jag köpte 112 kronor. Jag visar sen när jag kommer hem allting jag köpte. Vi är hemma och det är inte jättemörkt ute. Men jag vill inte spela in halen idag ändå. För att det är mörkt och jag är jättetrött. Och jag vill få den videon till. Alltså jag vill att den videon verkligen ska vara bra. Så jag vill ha bra ljus i den videon. Ja. Jag är i alla fall hemma. Och mamma, om du tittar nu så får du titta bort. För nu kommer jag visa två grejer jag köpte till dig. Så du får spola fram lite. Här, detta är då det jag köpte på Dollarstore. Två Pepsi, det var så här två för 10. Plus panten då. Sen köpte jag två ansiktsmasker till mig. Det var 2 för 30 som ni ser. Och så det ska jag ha ikväll. Och sen köpte jag två till mamma också. Så köpte jag också godis. Det var så här 20 kronor så får man fylla i alla denna. Så jag har fyllt en massa godis. Och jag ska äta det nu med Pepsin också. Sen köpte jag någon så här Aco Moisturizing Face Cream Moist. Normal Skin. Alltså det är någon ansiktskräm i alla fall. För jag vill ha en ansiktskräm länge. Jag har liksom använt en body lotion i mitt ansikte nu. För att jag inte har haft någon. Och mitt ansikte, det har varit så torrt. Och jag har liksom inte haft någonting som jag ringde med. Så jag har fått liksom ta min body lotion. Och då har jag fått finnar på min näsa. Och lite överallt. Men nu har jag henne i alla fall. Jag ska byta om för att jag fryser. Så jag ska byta om till en hoodie. Jag har detta på mig nu. Den här är från H&M. Och Sara. Och sen har jag så här jättelysande strumpor. För jag hade inga andra som fick ta livet. Jag ska i alla fall byta om till mjukis. För jag tror inte jag ska göra någonting idag. Jag är liksom jättetrött. Jag kanske går ut ikväll och gör något. Det får vi se. Det är en ny dag. Och det är måndag. Den 2 november. Så jag ska till skolan. Klockan är typ så här 5:07 eller något. Och Oliva och jag ska gå till bussen om typ 4 minuter. Jag är i skolan, eller inte just nu. Vi har lunch och jag är själv. Men de andra är mat som jag ska äta. Det är 5:00 klockan. Jag ska till Ica och hämta mitt paket från Chiquel. För den här videon är i samarbete med Chiquel. Så det ska jag hämta, för annars måste jag gå hem om inte jag hämtar det innan vi slutar. Paketet är hämtat från Chiquel då. Och jag kommer visa alla grejer när jag kommer hem. Jag köpte också någonting att äta för att jag äter ju ingen lunch nu. Jag gillar den lunchen som var idag för det var såhär vinekorv eller någonting. Och jag hatar det. Jag köpte två sportluncher och en plopp som i alla fall kan klara mig på tills vi slutar. Så får jag äta någonting sen när jag kommer hem. Alltså det är inte vad jag hade ändå inte kunnat äta den där skinnkorven eller vad det är. Nu ska jag hem till någon lilla och så ska hon spela in ett samarbete. Och sen ska jag träffa Maja och Molly. De ska bara gymma just. Ja, för att de är... Men vi måste förklara att vi ska skaffa gymkort. Vi ska det. Mm. Vi har bara inte övning, men vi har bara inte undervisning för det.
Jag håller på att fixa mitt kort. Så jag ska gymma och då ska jag gymma 3 gånger i veckan. Nej, mitt mål är 4 gånger i veckan, men jag ska gymma 3 gånger i veckan i alla fall. Hur många gånger ska du gymma? Samtidigt som du. Mm, bara en gång. Bara min mobil. Alltså jag tappar ner den här. Syra och jag har gått hem. Och jag sitter och visar min kikkelgrejer. Jag har precis kommit hem och Siri var hemma hos mig innan. Sen åkte vi till pizzerian. Sen åt vi då pizza. Jag åt inte pizza för jag ska äta hemma istället. Och vi åt thai-mat innan också vi åkte dit. Sen nu precis har jag spelat in chicken. För jag gjorde det med Siri. Men jag kom på sen att det blev konstigt. För att jag måste lägga in det i början. Så man ser liksom direkt när man kommer in. Och inte i slutet, för det är inte många, lika många som ser annars. Nu igen, och nu ska jag kolla på Violetta. Och så ska jag duscha. Alltså jag har fått någonting för Violetta. Jag kollar på det hela tiden, det är så himla roligt. Jag är på typ avsnittet 30 avsnittet. Det är minuter långa. Jag ska tända ljus och städa först innan jag tittar. Och sen ska jag försöka duscha. Eller försöka. Jag ska försöka göra det snabbt. Kollar du det här jag menar? Alltså tända ljus. Här. I hela mitt rum. Och sen bara inte göra någonting. Alltså bara kolla på Disney Plus. Och sen redigera. Och bara. Och det, alltså det har blivit det jag gör hela tiden. Alltså tända ljus. Jag gjorde aldrig innan. Men nu har jag typ 20 000 ljus i mitt rum. Mamma gjorde pasta och skinksås innan. Så jag ska äta det. Och det är typ min favoritmat. Så jag är så himla taggad. Och så kollar jag på Violetta. Och har mjölk också. Hugo. Ska vi antagligen tigga lite eller ska han leka med sin boll? Så det är nu tisdag den 3 november och klockan är 6:10 och jag ska till skolan. Jag har på mig det här. Koften ifrån Chiquelle, Linne, H&M och Bixer Sara. Sen ska jag ha mina Nike-skor till detta också. Och bussen går då 7 och det är därför jag är klar så tidigt. Jag är i skolan och jag är typ 7:30. Det är ingen här och ingen halv för vi har ännu fast telefonen. Så jag måste hämta mina energier och sen ska jag gå ner. Och jag kanske ska ta typ Maja, Molly eller Siris också. För annars måste de gå upp och hämta dem. För liksom ännu är inte i samma hus som alla våra andra lektioner. Så dit måste jag gå. Kolla i alla fall vad fin den här koftan var. Så jag måste ha den i fler färger. Den är typ as. God stig! Nej. Oj, jag spelar inte av det. Nej. Kan jag ta? 1, 2, 3. Men det hade kommit igen. Sista linjen av det. Så. Var den bättre? Båda var bra för att när jag klippte så har jag om ni ser tidigaste video så fått jag brukar inte klippa andra år. Jag måste sänka ljus, det är för ljus. Jag har lite antext på Siri. Jo, det ser inte bra. Vad tror du, Maja? Jag har ett hår i mitt huvud. Hon har haklapp också. Kolla, Siri är typ en likadan hundi som jag. Men det är så bra. Det gillar vi om ni tror det här kommer bli katastrof. Jag gillar. Vad mycket hår. En Santa till mig. If you really dare. And it's hard to make you believe. Santa, tell me if you really dare. Don't make me fall in love again. He won't be here next year. If he really can. Cause I can give it all away. Won't be here next year. Till Christmas all around. Santa, tell me if you're really there. Jag kom hem precis och tänkte idag
ska jag inte göra så mycket. Alltså jag ska typ redigera den här videon för att jag ska upp idag. Men jag har redan redigerat ganska mycket bara. Alltså. Och sen får jag se. Alltså jag vet inte riktigt vad jag ska göra ens. Jag ska i alla fall bara vara hemma tror jag. Jag har precis redigerat hela den här vloggen. Alltså från början till slutet. Jag hade ju redan redigerat lite så jag redigerar inte allt det. Och klockan har blivit 17:29. Jag har ätit och sånt sen jag kom hem. Men jag filmar inte det för att alltså, det är jättetråkigt att se på. Jag tänkte att jag får avsluta den här videon för att videon är redan ganska lång. Eller den är liksom perfekt längd typ. Så glöm inte min rabattkod på Chiquelle. Bergung 15 för 15% rabatt på allt förutom rea och beauty. Och om ni köper någonting får ni jättegärna skicka till mig på Instagram DM som finns i min beskrivning. Så kommer jag svara er. Jag kommer i alla fall svara er då så gå jättegärna in och köp. Allting kommer finnas länkade i beskrivningen. Så vi syns i nästa video hoppas jag. Puss hej!